ska införa 5G i industrin och digitalisera SKF lite mer. Mm. Och sen har vi även en del andra projektansökningar på gång. Det är stort tryck nu i juni i produktion 2030 bland annat. Och sen även digitaliseringssatsningar från Vinnova som kommer i juni också. Produktion 2030 har jag haft 12 digitaliseringsprojekt, korta projekt som har varit max 5 månader. Mm. Där vi i min forskargrupp hade 2. Mm. Sandra Mattsson, min doktorand, hade 1 och jag hade 1. Mm. Sen vi presenterade, ja. Eller så jag presenterade i tisdags. Ja, just det. Vilka människor var på plats här? Var det många frågor? Och... Ja, det var en del frågor. Det var ju dels många från de här projekten, 12 projekten. Och sen så var det en hel del från industrin, akademin, Vinnova. Så det var fullsatt. Ja. Så det var kul. Ja, vad kul då. Men lycka till med ansökningarna framöver. Tackar.